varenda sekund det här lyftet. Jag minns liksom hur jag känner att det bara glider upp och känner att greppet håller och jag kommer klara det här. Det var segt, men liksom, jag har det här. Liksom. Att hon kan lyfta över 3 gånger sin kroppsvikt är fascinerande. En sån himla cool grej att kunna gå igenom en karriär utan att ha förlorat en grej, det är ju helt magiskt.